Hej allihopa! Jag är så sjukt förkyld. Jag tror inte jag har varit så här förkyld på många år. Många år. Så nu på morgonen, jag har bara legat och tittat på Anis Don Demina som är min absoluta favorit. Jag har tittat på Sandra Lindahl. Och jag har legat och småskrattat och hostat och snörvlat hela morgonen. Inte knappt kommer mig ur sängen. Och så har jag tittat på Grace och Frankie på Netflix. Jag vet inte om den serien går i Sverige. Den är så dålig, men jag är helt hooked, jag måste se det. Så är det ju. Men ja. Så det har jag gjort på morgonen. Men sen tog jag mig i kragen och tänkte nej, nu måste jag göra någonting åt utsidan på huset. Det ser inte ut som det bor en designer i det här huset, det kan jag ju berätta för er. Det ser ju så gräsligt ut, eller hur? Så, nu tänkte jag så här, jag tycker inte om att karva pumper. Jag tycker det är äckligt. Så nu tänkte jag att jag skulle dela med mig av lite non-carving tips, så att säga. Och då tänkte jag så här att jag börjar med den här vita pumpan. Och jag vill ha ett lite vitare tema, tänkte jag, i år. Men man måste ha lite orange också för att ta in Halloween-temat. Jag tror att de har genmodifierat pumper för att de ska bli vita bara för oss svenskar. Skandinaver. Eller så är det bara för mig. För jag blev så lycklig när jag såg den här. Och det jag tänkte göra med den här är väldigt enkelt. Jag tänkte, nu ska jag visa er. Jag har nämligen klippt aluminiumfolie, eller Reynolds Wrap som det heter på amerikanska, eller här i USA och Kanada. Och sen tänkte jag bara limma på de här så det blir liksom en silver såpumpa. Vad tror ni om det? Vi kör igång. Sådär. Och fördelen med sån här aluminiumfolie, det är att den glänser väldigt mycket. Så att den kommer att reflektera ljus väldigt fint på natten. Och sen kan man ju då välja och avsluta här uppe med antingen en rosett eller en liten häxhatt eller lite granris som sticker upp här eller någonting. Nu är det ju så här att Halloween är ju en väldigt mörk årstid och man måste ju ha saker som lyser. Men om man inte vill karva pumpeländet då, då gör man en ljuslykta av själva pumpan. Och det är det jag tänkte göra nu. Och till min hjälp så har jag ju då det här glaset som jag faktiskt köpt på Michaels. Men jag är ganska säker på att ni kan få tag i liknande glas på till exempel blomsteraffärer, Plantagen, Panduro kanske har. Såna här stormglas kallas det. Och till min hjälp så har jag ståltråd som är invirad i hampasnöre. Och det här har jag också köpt på Michaels. Det finns säkert på Panduro om ni letar. Och det här är väldigt enkelt. Man ställer den här stormlyktan på. Nu måste man ha en ganska platt pumpa här. Så att det ändå det blir hyfsat rakt. Och sen tar jag min lilla sax och så gör jag ett hål här. Och så kör jag igång. Så. Ja, så inte äckligt men äckligt. Brr. Trycker ner den här saken här så. Förankrar den ordentligt. Så. Och sen och sen stoppar man bara ner ett ljus här och man kan ju faktiskt dekorera den här som man vill. Man kan fortsätta dekorera den med hampasnören eller
burlap, vad heter det? Säckväv om man vill. Man kan ju faktiskt svepa in den i säckväv och göra en sån här ovanpå. Det blir ju jättesnyggt. Så man kan ju leka lite som man vill. Nu, jag har faktiskt karvat 2 pumper. Och det är mer ett tvångsbeteende från min sida eftersom jag känner att man måste karva pumper på Halloween. Nästa år kanske att jag kommer över den tvångshandlingen, men i år har jag faktiskt karvat pumper. Jag besparade er äcklet och jag har tänkt göra en lite rolig grej. Jag har tänkt ta tillbaka silvret även där. Så nu kör vi. Men jag måste nu plocka bort den här först. Hej. Här har vi den. En av dem. Och nu ska jag bara visa. Så här. Min plan, det är att göra liksom en liten typ en teatermask av silver lönnlöv. Och då har jag jag skrev alltså ut ett lönnlöv på min skrivare från datorn och sen klippte jag ut det. Och sen klippte jag de här silverlöven efter det, och jag gjorde också, jag vet inte om ni kan se, men jag gjorde lite sådär struktur på lövet bara med en, jag vet inte om ni ser det, med en blyertspenna. Och så har jag gjort en del åt det matta hållet och en del åt det glansiga hållet, och så kommer jag att variera så att man får lite djup i det hela. Då kör vi. Det blir nästan som att sätta setting spray på de här stackars pumpan. Ska vi se. Oj. Sorry. Så ingången där borta, den har jag tänkt ha lite mer så här barnsligt, klassiskt Halloween, trashig. För det kommer ju en hel del barn, antar jag, eftersom det bor mycket barn i det här området. Och man vill ju att det ska vara kul för dem. Man vill inte bara ha liksom en cypress och en liten vit pumpa, men det är ju inte kul för barnen. Så att på den sidan så gjorde jag lite mer childish, tacky, ganska kul, mycket orange. Här i mittgången har jag tänkt göra ett litet rum så det blir liksom nästan som en hall där man kan ta av sig lite kläder och man kan känna att det är lite mysigt och så. Och här ute, här har jag tänkt göra en lite mer vuxen avdelning där man kan sitta och glögga runt lite grann och man kan ta en kopp varm choklad. För det blir ju inte jättekallt här, eller här, det är ju inte jättekallt här än. Även om de som bor här i Toronto säger åh vi har så himla kallt, och det är så här, jag är från Nordpolen. Jag tycker inte det här är kallt. Så här kan man ju sitta faktiskt och ta en kopp varm choklad,
tända en brasa, ha det lite myspys så att säga. Så att det blir liksom 3 avdelningar med Halloween och det här blir den most stylish one. Om jag får jag säga det själv, tror jag att det kommer att bli. Det är i alla fall min tanke. Men då kör vi! Vad tycks... Jag måste ju säga att personligen så är jag mer en Thanksgiving allhelgona person. Jag gillar liksom ljus och vitt och liksom naturfärger hellre än orange. Jag vet inte vad ni... Är ni liksom mer åt Thanksgiving allhelgona hållet eller är ni mer åt det orangea hållet? Jag har svårt för orange överhuvudtaget. Så att när man ska göra en sån här helt orange liten värld så för mig blir det lite bordell. Om jag ska vara riktigt ärlig. Men jag gjorde så att det första man kommer in i, det är väldigt barnsligt och väldigt halloweenigt för alla barn som kommer och vill ha godis. Och då la jag ljuset väldigt långt ner för att det skulle bli lite more spooky.
För det blir ju lite mer spooky om man har ljuset som kommer underifrån. Så det kan ni ju tänka på. Och sen här ute så gjorde jag lite mer bara höstmys. Och så. Vad tycker ni? Här i Toronto blir det ju inte så himla kallt heller på vintrarna. Så att man kan ju göra såna här grejer utan att det snöar över i början av november. Hur som helst, nästa vecka då ska jag ta mig an vardagsrummet. Och ja, vi ses då. Hej då!